när de frälsta tåga in. When the saints go marching in. Den känner ni igen, tror jag. Här har vi en svensk text på den. Och förstår alla innehållet. Det är fantastiskt. Hörrni, vi är så glada att vi fick ha det här mötet. Och att vi fick ha den här serien. Och vi har ju en dag kvar. Men det är så här, jag fick ett mejl. Jag har fått många mejl under den här tiden. Det här skrevs 01:15. Hej igen, Nacke. Man ropar till mig från Seer. Väktare, vad lider natten? Väktaren svarar, morgonen har kommit och likväl är det natt. Riktigt så är det ju inte här. Klockan har just blivit 01:15 och morgonen infinner sig inte förrän vid tretiden, så det är fortfarande natt. Det är en vän som heter Raymond, det är han som filmar ikväll, som har husbilen här utanför. Och han har suttit vakt här ända sedan vi reste tältet onsdagen före midsommar. Ett jättevarmt tack, Raymond. Tyvärr är det så att vi måste vakta ett sånt här tält. Och det är en tråkig situation att vi ska behöva göra det. Men sådan är verkligheten. Och vi är mycket, mycket tacksamma till dig, Raymond, för att du ställde upp och ordnade det på det här sättet. Och tacka hans gumma också. Ja. Margareta, ja. Hon har fått avstå sin man en stor del av den här tiden. Och ibland har hon kommit och hälsat på. Och sen har hon varit hemma och skött om lite. Som man måste göra. Tack både Raymond och Margareta för vad ni har gjort. Imorgon så får jag tillfälle att tacka fler för det här. Men det är så att Raymond, han åker hem när det har blivit lugnt här i natt, har han bestämt sig. Hoppas att ingen passar på det tillfället. Utan att det fortfarande var lugnt när han åker. Och så möts vi snart imorgon igen här. När de frälsta tåga in. Var har jag min fusklapp här nu? Ja, vad skulle vi ha för förspel? Den går i G-dur. Gustav. Pastor, jag ser en stjärna framför texten. Vad står vi? Har ni aldrig varit i kyrkan? Yeah.
och glädje här, men tänk när de frälsta tågar in. Och jag tror att du har en känsla av att du vill inte fattas då, utan du vill vara med i den skaran. Och Gud välsigne dig, du som var med och bad, du som tog ett beslut. Ta gärna kontakt med någon kristen du har förtroende för, eller om du vill dröja kvar här, så vi får samtala med dig och hjälpa dig att finna en vidare väg. Tack för ikväll alla vänner, och Gud välsigne och välkomna tillbaka. Ja, ja.